Stella var tillräckligt stor nu. Hon var så stor att hon kunde skutta hela vägen runt Näckrysdammen utan att stanna en enda gång. Hon var så stor att hon kunde välja de allra saftigaste maskrosorna till mammas goda soppa. Stella var faktiskt så stor att hon kunde gunga högst av alla ungarna. Så högt att alla i hela Blåklockeskogen kunde höra henne skratta. Så högt att hennes mage guppade när hon flög i skyn. Allt det här kunde hon göra. Men var hon stor nog att strunta i sin älskade snuttefilt? Nej, sa Stella. Jag älskar min snuttefilt. Men kan du inte försöka vara utan snuttefilten, sa mamma och pappa försiktigt. Just det! Det är bara bebisar som har snuttefiltar, sa Stellas storebror. Nej, inte alls bara bebisar, sa Stella. Tänk om familjen ville ta ifrån henne snuttefilten. Då var det bäst att ha en plan. Stella kallade den för rädda snuttefilten-planen. Tidigt på morgonen smög sig Stella ut för att hitta ett säkert gömställe. Det fick inte vara för nära Näckrosdammen, då kunde grodorna hitta snuttefilten. Och det fick inte vara i blixtbrutna trädet, där kunde fåglarna få tag i snuttefilten. Och det kunde inte vara i ett hål i marken, då kanske sorkarna ville ha snuttefilten. Stella undrade om hon någonsin skulle hitta ett bra gömställe. Då fick hon plötsligt syn på en ihålig trädstam i ett björnbärssnår. Stella stoppade in snuttefilten längst ner i trädstammen. Sen skyndade hon hem. Och hela dagen glädde hon sig åt att snuttefilten fanns på ett säkert ställe. Men när det var läggdags längtade Stella efter snuttefilten. Hon hade aldrig någonsin somnat utan att gosa med sin snuttefilt. Och hon ville inte vara utan den nu heller. Så Stella gav sig av till sitt hemliga gömställe för att hämta hem snuttefilten. Men skogen såg så annorlunda ut på kvällen. Alla ihåliga trädstammar såg ju likadana ut. Stella visste inte var gömstället fanns. Gömde sig snuttefilten här? Eller kanske där? Eller i den här? Åh nej, utbrast Stella. Vilken dum plan. Jag har tappat bort min snuttefilt. Stackars Stella. Det var bara att vända hem igen. Mamma väntade när Stella kom hem utan snuttefilt och med gråten i halsen. Var tog du vägen, Stella, undrade mamma. Jag letade efter snuttefilten, sa Stella. Men jag kunde inte hitta den. Alla i familjen var så snälla när de hörde om stackars Stellas katastrof. Pappa läste 2 extra godnattsagor för henne. Mamma värmde mjölk så att hon skulle kunna somna gott. Och Stellas storebror lånade ut sin näst bästa nallebjörn. Men Stella gillade inte första kvällen utan snuttefilten. Hon gillade inte andra eller tredje kvällen heller. Hon letade efter snuttefilten men hittade nyckelpigor och fyrklöverblad istället. Och vilka fina kojor hon byggde. Och så härligt var att åka kana. Snart hade Stella glömt bort sin snuttefilt. Tiden gick. En blåsig vårdag när Stella och hennes kompisar lekte på ängen bland maskrosbollarna fick hon syn på något märkligt. Stella kikade på den lilla rävungen och nu visste hon att familjen hade rätt. Hon var verkligen för stor för att ha snuttefilten. Slut.